Hej och välkomna till ett soligt Vara. Idag ska vi bygga ett termomurhus. Det är ju en isolerande gjutform som gör att det går oerhört fort att bygga med detta system. Första steget man gör är att man mäter ut 35 från ytterkant in, slår ett slagsnöre och sen proppar man dit en sån LP50-list för att ha ett bra stöd till termomuren. Ofta är man ute på byggen och man pratar om ergonomi. Ett termomurblock väger alltså 2,88 kilo. Det vill säga alla orkar att bära det här, man förstör inte sina ryggar. Supersmidigt att jobba med, lätt. Man kan stå i konstiga vinklar. Och det är bara att ställa på plats. Och så enkelt är det. Det här med termomur har varit en spännande artikel som jag har kikat på i många år. Det verkar vara ett väldigt välisolerat, framförallt väldigt snabbt att bygga med. Och du får ett oerhört gediget hus. Och nu är vi igång här idag och det besannas allting här. Det har gått fort hittills, väldigt smidigt, lätt att jobba med, ergonomiskt. Nej, men termomur, det kom väl upp för oss när vi började att titta på energieffektiva material. Och sen när vi bestämde oss för att ha ett putsat hus så blev det ännu mer självklart i och med att det inte är ett organiskt material som kommer kunna röra sig och liksom rubba putsen. Ja, och en annan fördel är att det går väldigt fort att bygga upp och blir på så sätt väldigt ekonomiskt effektivt. Exakt. Mm. Sjukt snabbt. Ja, nu är vi igång och putsar Emil och Stinas hus. Vi lägger på ett fiberarmerat bruk här, ett tunnputssystem. Vi lägger på bruket på väggen och bakar in ett glasfibernät som armering. Fördelen med tunnputs mot traditionell KC-bruk är ju att man hanterar väldigt få kilo per kvadratmeter. Så det är rätt så lättarbetat. Det är inte så mycket tunga lyft och så. Så man klarar det rätt så lätt på egen hand. Ja, jag älskar ju att bygga med termomur på grund av ergonomin. Så lätta block att hålla på och jobba med, lätt att skära i. Du får ett ruggigt energisnålt hus och det går jättefort.